Nu ska det bli musik här i Nyhetsmorgon. Han beskrivs som Sveriges nya poplöfte, 21-åriga Victor Leksell från Göteborg som ni kunde se i Idol förra året. Debutsingen Vart du sover fick ett fantastiskt mottagande och uppföljaren Tappat har redan spelats över 5 miljoner gånger bara på Spotify på en månad. Och på singellistan så ligger den jättehögt bland etablerade artister som Sara Larsson och Lady Gaga. Varsågoda, här är Victor Leksell med Tappat. Du lever i din egna värld, du svävar där bland mål och gömmer dina sår för mig nu. Men ge mig allting som du bär, sluta göra det svårt, bara låt det gå. För jag är här, så nära dig nu, så låt min själ få bära dig nu. Säg som det är. Om du ska lämna mig nu, det är något som vi tappat, något jag inte förstår nu. Säger först att du skrattar, men den sekunden så går du. Sa du skulle bli bättre, kan du inte nå dig. Ligger du aldrig sett mig, men ändå skriker. Jag kan inte nå dig nu. För jag synar dina lugner nu. Jag har sett varenda tår. Du borde veta jag förstår. För jag är här, så nära dig nu. Så låt min själ få bära dig nu. Säg som det. Om du ska lämna mig nu, det är något som vi tappat, något jag inte förstår nu. Säger först att du skrattar, för den sekunden så går du. Sa du skulle bli bättre, kan ändå inte nå dig. Ligger du aldrig ser mig, men ändå skriker du på mig. För jag är så nära dig nu, så låt min själ få bära dig nu. Säg som det är. Om du ska lämna mig nu, det är något som vi tappat, något jag inte förstår nu. Säger först att du skrattar, men den sekunden så går du. Sa du skulle bli bättre, kan ändå inte nå dig. Ligger du aldrig sett dig? Varför skriker du på?